Jaha, folks. Ni ser var jag står någonstans, va? Jag behöver väl inte nämna var någonstans. Jag står vid skräckinjagarens, vad ska vi säga, torg i den lilla byn som profilerar sig med just de här. Lördag är det och jävligt härligt väder. Några enstaka små moln på himlen, men det får vi överleva. Vi brukar ha kanonväder i maj månad. Nu slår det inte in varje år, men håller det på så här så har vi snart 20-25 grader och då är det hög tid att hoppa i det blåa, så att säga. Då doppar vi mer än tån. Jaha, vad har vi för datum idag? Igår var det den 5:e, ja, det är den 6:e maj idag. Året är som sagt var 2017. Och vad skulle vi nämna? Ja, vi läste ju i tidningen igår att trafikskolorna, som då har hand om ganska många gymnasieelever i Sölvesborg med omnejd, blir snart utan arbete. Och vad är det som är anledningen till detta då? Jo, vi kan säga rakt på sak att socialismen är livsfarlig för det svenska samhället. Och kan ni inte förstå politik så måste ni börja lära er ganska snabbt hur det inte fungerar med socialismen. Dessa socialister och då, vad ska vi kalla dem för, personer som inte har någon respekt för annan sorts verksamhet i samhället. De blir ju form av kommunister och det kan ni ju se vilka som helst. De ska bara ha, men de vill ju helst inte jobba eller då förkovra sig. Och detta är ju på grund av att de vill ligga på sofflocket och helst bli matade, serverade. Det är som att de vill ha allting på ett guldfat. Men det är ju inte det vi skulle dra nu, utan jag säger enkelt att de här då som jobbar, förutom då i Sölvesborgs kommun med rasistmakten där vid, de vill ju helst ha egen verksamhet på skattebetalade finansierade pengar på grund av att det är inom samma organisation, och då vill de inte ha någon konkurrens från den privata näringen. Det är så de bedriver sin skattehöjarpolitik, och det är på grund av att det är att vi som är ute i näringslivet ska inte få någon möjlighet att överleva, utan det ska rulla via den skattefinansierade verksamheten på grund av att de vill ha den totala makten och helst ha fingret med i allt. Du som individ, du ska inte kunna själv bestämma och styra över ditt eget liv. Alltså, vi kan säga att storebror vill hålla dig på mattan. Jag drar inte med där vid, men ni kan som sagt vara själva börja fundera över hur det inte fungerar här i samhället. Sen kan ni ju dra paralleller till vilket politiskt håll det är den personen du träffar. Nu passerade jag tidigare idag förbi ett nytt öppnat hamburgerställe uppe vid Svarta led. Ni vet nog säkert vilket. Konstigt att inte jag blev inbjuden, för jag har ju givit idéer till Frank Arnesson som är fastighetskung då. Men man får inget tack tillbaka. Så där kunde han bjudit på en dagens rätt eller någonting annat. Som sagt var, vi får väl återkomma till när vi väl får in han som någon sorts kund eller då beställare och uppdragsgivare. Då får vi köra med samma attityd där också. Så denna kedjan då kör ju med Stockholmspriser i lilla Sölvesborg, och jag kan väl säga så att
Den personen som jag träffade i morse, det var ju ingen svensk person precis som satt utanför och rökte och drack kaffe vid dörren. Jag vet inte om de förberedde och steka hamburgare eller de städade, det vet jag inte. Men denne personen, ja, han kunde inte ens prata svenska bara. Så det är så man bedriver en verksamhet idag med skyhöga priser och sen då utländsk personal. Jag tror att den här inarbetade hamburgerrestaurangen en bit därifrån som ligger vid en gummiverkstad, de lär nog säkert överleva. De har ju bättre priser, men mer ska jag inte säga, för de har ju inte gynnat mig i min ficka mer än att de har varit oförskämda. Och där har ni kanske sett på nätet. Gert har ju då som sagt sålt den vidare och sen då börjat ut i Mjällby, och det är ju bättre priser än vad de två andra har, men som sagt var, det är ju inte billigt ute i Mjällby. Affären har ju investerat kraftigt i allt ifrån galleria till då lokaliteter som då ska också få in pengar till och börja betala av detta. Men som sagt var, vi måste ju ha en utveckling där också på något håll. Nu är det ju det att Listerhalvön invandras ju från när och fjärran med gäster från utlandet som gör arbete som inga svenska ungdomar vill göra ute i lantbruket. Och sen är det ju då många stugägare. Vi har väl ett par tusen stugägare. Så Sölvesborg förökar ju invånarantalet från då 15 000 till ungefär 30-35 000 under sommarmånaderna. Och sen har vi ju då snart dags för Sweden Rock. Där vi får hoppas på bra väder och att rockarna får rocka loss, för det är mycket bra folk som då tar sin lilla semester där, det är från hela jordklubben i stort sett. Och sen då har vi ju då därefter Killebom. Jag försökte starta ett lopp där, men som sagt var, det är inte många intresserade till att vilja röra på fläsket eller köttberget, så vi får väl avvakta tills det blir aktuellt med ett stadslopp i Sölvesborg. Sen månaden därefter i augusti så har vi ju jazzfestivalen nere i lilla Hällevik, och jag var inte där nere i fjol, men det är ju mycket populärt tillfälle till att förkovra sig i blues och jazz och den filosofiska musiken där vi. Så jag gillar en del av det, men inte allt. Som sagt var, det är ju bra att man har alternativa möjligheter i det mesta. Var är vi nu någonstans i tankarna? Vi är kanske utanför och reser lite, men som sagt var, jag skulle egentligen inte dra så mycket idag, men tankarna var ju på vad jag själv ska fixa för någonting under den tiden som jag är här på Moder Jord. Nu för närvarande så kan vi då överleva efterhand. Vi hittar ju tröjor som då nästan nya. De ligger ju på en 350-400 kronor styck. Och ja, rätt som det så glömmer de ju tröjor lite här och var. Och är det så att banditer och rövar och tattar har snott mitt, så får man ju försöka överleva på något sätt och passa på och låna, säger jag, under den tiden som man får tillbaka sitt eget. Nu lär nog inte det komma att bli så, men som sagt var, får ju vara en prislapp därefter, och den ska väl vara mer än sunt förnuft. Det blev väl automatiskt att det heter duga, så att säga. Allt är bra att ha till alternativa investeringar och sånt här, men vi får väl återkomma till det. Jag har ju mina målsättningar, och sen är det ju beroende på om de faller in eller det mognas till den graden att det blir verkligt. Det får vi liksom framtiden utvisa. Nu är det väl så att jag jobbar vidare på
de signalerna som jag får i mitt andra liv, det är ju just under den tiden jag sover, så kommer det ganska mycket, vad ska man säga, tankar kring många olika företeelser och handlingar, och vissa av dessa kan man ju använda sig i den vakna tiden. Och nu i natt så är det ju det att den här drömmen, eller jag kallar det för de här remmarna, när man då sover djupt, så kommer det ju fram vissa saker och ting. Och där var det ju som sagt var att jag hade en typ en sån här blåfärgad militärbuss, en Volvobuss, en gammal sådan. Jag vet inte vilket årtal, men troligtvis runt en 70-80-talsmodell någonting, som var inredd som en husbuss. Och det var nog säkerligen så här att där figurerade att jag fortfarande var thailändare ofrivilligt, och jag tror jag råkade prata med någon där i sömnen att det var 3,5 år någonting, och då skulle det vara ungefär till hösten då. Det hade inte förändrats något där. Skatteverket har ju inte svarat mig heller, och nu är det ju en så kallad byråkratjurist uppe i Stockholm som har fått det på sitt bord, och det är ju så att de kallar ju mig för rättshaverist, men de själva är ju för fan brottsliga kriminella, och de kör ju fortfarande med det här röda socialistbeteendet, och de har ingen respekt för oss vanliga människor ute i verkligheten, så de ska egentligen inte ha någon fortsättning i makten, och det är du som ska se till så att du röstar rätt, så att vi får ett bättre samhälle, så att vi kan leva på den inkomsten vi ska få in. Det är inte någon annan som ska ha detta, för sen vidarebefordra till generösa villkor med människor som inte ens har betalat en enda krona här i detta land. Och som sagt var, de gynnar ju nu med öppna gränser igen till att få in terrorister och attentatsmän utan vidare, utan kontroll. Och det är som sagt var, vi har ju 80 000 som skulle utvisas, och där har vi då 250, en kvarts miljon människor som är här illegalt. Och först och främst måste de för fan ha koll på dessa människorna innan de då tar in fler människor, och det finns inga skattepengar. Pengarna ska ju gå till det som verkligen behövs i samhället. Vi ska inte skapa ett nytt samhälle i samhället, och där har jag ju påtalat ganska väl kring varför jag tycker så. Men som sagt var, socialisterna har ju makten, och ännu så är det det att de vill ju höja skatten för att generera ännu mer flyktingar hit här, och de har inte genererat något tillbaks till samhället mer än att de kastar sten och bränner bilar och fördärvar och tuttar för på hem och boende och saboterar och fördärvar här, precis som det är nere i Frankrike. Och vi håller bägge tummarna på att Marie Le Pen vinner på söndag. Eller hur, folks? Håll tummarna nu så att vi får till ett Europa ut ur Europa. Och det ska vi hoppas på att tradition och nation gäller här i livet. Och det är ordning och reda samt då pengar på fredag. Hej!